Och hon är verkligen inne i den här spökåldern nu. En rädsleperiod som kommer växa bort. Men det är en väldigt känslig ålder, så det är viktigt att de inte får erfarenheter här som man liksom inte vill ska bli en etablerad känsla sen, eller en association till något som man inte vill ha. Saker sätter sig i minnet på ett helt annat sätt i den här perioden, för att de är så känsliga, och det är nu de också formas. Såklart har de gjort det när de var valp, men alltså det fortsätter ju inlärningen. Första tiden i livet är viktig.